god morgon och varmt välkomna hit till TSO och vårt väldigt spännande seminarium med rubriken Hur kan EU-frågorna ta en större plats under valåret 2018? Vad kan väl vara bättre än att börja en ny arbetsvecka med just den frågeställningen? Ni ska alla vara varmt välkomna hit, också ni som följer oss via nätet. Och det jag är extra glad över idag, det är ju också att välkomna en väldigt eminent panel. Vi har vår EU-minister Ann Linde på plats, Centerpartiets partiledare Annie Lööf. Vi har journalisten och EU-debattören Henrik Brosch också med oss, och ni kommer alldeles strax få bekanta er med dem och lyssna på ett väldigt intressant samtal. Jag heter Eva Nordmark och jag är ordförande i TSO. TSO är en centralorganisation som växer. Vi är faktiskt till och med idag den fackliga organisation i hela Europafacket som växer mest. Och vi representerar nästan 1,4 miljoner löntagare på den svenska arbetsmarknaden. Vi insåg väldigt tidigt vikten utav det europeiska samarbetet. Redan 1973 så var vi med och bildade Europafacket, EFS som vi kallar det. Och flera år faktiskt innan det svenska medlemskapet i EU så var vi förutseende och skaffade oss ett kontor i Bryssel. Det var TSO och LO som 1989 startade det vi idag kallar för Brysselkontoret, fackliga Brysselkontoret. Och som ni vet så är också Saco en delägare av Brysselkontoret sedan många år tillbaka också. Så att vi har varit på den här banan i många år. Vi ser det som en stor möjlighet att ha den här tillgången till den här plattformen att också påverka på den europeiska arenan. Och det är viktigt därför att utvecklingen i Europa och de beslut som tas inom EU-systemet påverkar TSO-förbundens medlemmar och den svenska arbetsmarknaden. För våran del så tycker vi att det är väldigt viktigt att värna EUs öppenhet, att värna frihandel. Den fria rörligheten är central för oss. Och det är klart att som facklig organisation, när vi pratar om fri rörlighet, så handlar det mycket också om arbetstagarnas och studenternas fria rörlighet. Om möjligheten att kunna studera och resa och arbeta i hela Europa. Vi vill också ha ett jämställt, konkurrenskraftigt och socialt Europa. Det där skulle jag kunna prata länge om, men om man ska på något sätt försöka koka ihop det till vad det handlar om för våran del. I september är det val i Sverige. Och vi i TSO tycker att det är väldigt viktigt att vi också får in Europaperspektivet i den nationella debatten. Just utifrån det jag sa, att vad som händer i Europa och de beslut som tas på den europeiska arenan påverkar i hög grad Sveriges utveckling. Det är också så att oavsett vilken regering som tillträder efter valet så har regeringar alltid ett stort inflytande också på olika EU-beslut, och regeringar hämtar sitt mandat från riksdagen. Så att våra politiker i riksdag och regering har väldigt viktigt inflytande, och därför tycker vi också att det är viktigt att få en debatt också i nationella diskussionen kring vad vill våra politiker med Europa? Vad har man för visioner? Hur ser man på de utmaningar som Europa står inför? Det tycker vi är viktigt utifrån ett väljarperspektiv och utifrån att vi är en facklig organisation som verkligen värnar om Europasamarbetet och är aktiva där. Och självklart har ju också media en viktig roll att kritiskt granska och att skapa utrymme för Europadebatten. Och med de korta orden så än en gång varmt välkomna. Jag ska då lämna över till min kollega Samuel Engblom som är samhällspolitisk chef här på TSO som kommer att moderera samtalet. Välkommen Samuel. Ja. Tack Eva. Ja, jag ska vara moderator och jag börjar med att plocka upp vår första gäst, Henrik Brosch, som är politik- och ekonomijournalist, har varit Brysselkorrespondent i flera omgångar med ganska många år emellan. Mm. Och dessutom varit chef för DNs politikredaktion och politiska analytiker. Vad betyder det om EU-frågorna får en undanskymd roll i en nationell valrörelse?
Ja, den stora risken är att väljarna kommer att känna sig lurade efteråt ifall politikerna säger en sak i valrörelsen och sen åker de ner till Bryssel efter valet och med och beslutar någonting helt annat. Och den risken är ganska stor. Mm. Vi har ett ganska konstigt läge i EU-debatten idag. Svenska folket har aldrig varit så positiva till EU som idag. Och de är inte bara nöjda med det som görs, utan de vill också, en majoritet av svenska folket vill att EU ska göra mycket mer. På sociala rättvisorna vill man ska åtgärdas, minska arbetslösheten, bekämpa terrorismen. Man ska göra mer för att stärka försvaret, tycker man, på EU-nivå. Och samtidigt upplever jag håller på med sedan 80-talet bevakat EU, att vi aldrig haft ett läge där partierna är så skeptiska mot förstärkt EU-samarbete som idag. Och där får man se ganska märkliga konsekvenser av det. Att det har nu bildats en EU-åklagarmyndighet för att bekämpa fusket i medlemsländerna med EUs pengar. Och då ställer sig Sverige utanför. Trots att Sverige är det land som under åratal, oberoende av regering, har klagat på att det fuskas med EU-budgeten. Man har sagt att vi ger inte ens ansvarsfrihet i EU-kommissionen från svensk sida. Och så när den här myndigheten bildas, 21 länder, för att alla vill inte vara med, 21 länder bildar den här myndigheten. Sverige, Ungern och Polen till de länder som ställer sig utanför det här. Och den här skepsisen manifesteras tydligast, tycker jag, när finansminister Magdalena Andersson inför att vi nu ska ha en budget om EUs, vad EU ska göra de kommande 7 åren och EUs långtidsbudget, manifesterar och säger att deklarerar att Sverige ska vara snålast i EU. Och det här får ju konsekvenser då, för att det är den vi kan titta på, för det kommer att påverka även svensk ekonomi och svensk politik. Men jag tror att förklaringen till den här, att en diskrepans mellan väljarna och partierna, är ju den här nationalistiska vågen som har svämmat över Europa som vi har sett de senaste åren. Och i Sverige såg vi ett par år sedan alla partier plötsligt började prata om svenska värderingar och så. Va? Men jag tror att väljarna hänger med på ett annat sätt och ser skillnaden mellan vad EU gör och en diskussion om nationalismen. Trumps valseger, Putins aggression, Brexit har gjort att folk tycker att det kanske är rätt bra att vara med EU. Man kan inte ha svenska värderingar, man kan tycka att det är rätt bra med EU-samarbete i alla fall. Och när det gäller den här regeringens mål om att Sverige ska vara allra snålast, så hörs det också en del proteströster, inte bara från de fackliga organisationerna utan även inne i partierna. Lena Mickos, socialdemokratiska partiledningen, Carola Gunnarsson från Centerpartiet har skrivit ett gemensamt uttalande, lite försiktigt lagt ut det bara på SKLs hemsida, men de säger att det här är ett gemensamt uttalande. Regeringens krav i budgetförhandlingarna på drastiska nedskärningar i EUs regionalstöd kommer att få allvarliga konsekvenser för Sverige och regionalpolitiken. Så att just det då, EUs budget kopplat till svensk glesbygd som alla partier säger att de gynnar, det tycker jag man borde kunna diskutera i valrörelsen. Men också EUs budget kopplat till tiggerifrågan. För att det är hundratals miljarder går från EUs budget att bekämpa fattigdomen i Rumänien, Bulgarien. Skulle inte Sverige kunna diskutera, kanske vi ska sätta krav på att de pengar som går nu till Rumänien och Bulgarien, att de ska predestineras till de allra mest diskriminerade grupperna, som är romerna. Det finns inga sådana krav i budgeten idag. Men också migrationspolitiken som kommer in i svensk debatt på väldigt många sätt. Ska Sverige vara med och stötta den här förslagen om en jättemarshallplan för Afrika, för att ungdomar i de länderna inte ska se en möjlighet i utveckling i de länderna, att de inte försöker ta sig över Medelhavet till Europa? Men hur går det ihop med snålhetslinjen? Vad finns det för pengar till sådana satsningar? Och problemet inför väljarna då är att med sånt här vallöfte om att vi ska bli snålast i Europa, att det riskerar om man inte klarar av att genomföra det. Att man behöver ett antal medlemsländer som stöttar den där, och där har det största landet som betalar allra mest, Tyskland, redan sagt att nej, vi är beredda att betala mer till EU-budgeten. Vi vill inte vara med i något gäng med snålhetsgäng längre som vi var förra gången. Och vad händer då om man säger en sak att vi ska vara snåla, så risken är att vi kommer att hamna i att Sverige får betala mer. Men eftersom man inte har kämpat för glesbygdsstöd så förlorar man det ändå. Och vad tycker väljarna i det läget efterhand? Men så det är en sak man behöver prata om. Men det är också i svensk valrörelse måste man börja diskutera. Vad händer om EU börjar fungera på allvar? Den tysk-franska axeln börjar fungera. Merkel, Macron, det de har sagt att de väl levererar det och börjar driva på så vi får ett läge som är början på 90-talet.
Och då måste man börja ta ställning till deras förslag. Minimilöner i alla medlemsländer, miniminivåer för bolagsskatter, att de jättar som Google och Facebook ska tvingas betala skatt i de länder där de arbetar och verkar. Idag säger flesta av de svenska partierna nej till det här. Och då är ju frågan, kommer ni att lägga in veto om ni sitter i regeringen i Bryssel? Och risken att Sverige hamnar utanför ännu fler EU-samarbeten. Och som Gunnar Lund, gammal minister och Parisambassadör, säger, då kanske det blir ett helt annat EU där Sverige får vara med tillsammans med Norge. Är det utvecklingen vi vill ha? Eller ska vi vara med i EUs kärna, som alla partier säger, samtidigt som inte vi gå med fötterna i andra riktningen? Så det är bara några små frågor att hon började diskutera. Finns det tre frågor som är omistliga, som måste upp i den svenska valrörelsen för att väljarna ska liksom veta vad en kommande regering ska göra i EU? Är det här med vad gör vi åt om i Tyskland och Frankrike drar på för en krets som integreras mer? Ja, det kan hända redan i juni, för det toppmötet i juni kommer bli väldigt avgörande. Och det kan alltså mitt i valrörelsen kan det visa att Macron får med sig en stor del av EU-ledarna med att nu ska vi gå fram med eurosamarbetet, ska fördjupas starkt. Vi måste få till att man kan inte ha det race to the bottom vad gäller bolagsskatten. Vi måste hantera Kina och hårdare kontroll av dem. Hela det paketet som Macron och som Merkel nu säger sig ställa sig bakom. Och sen är det frågan, ska Sverige vara för att vara med i ett EU-samarbete även om det kostar lite mer? Eller ska vi köra bromsarlinjen som vi gjorde tillsammans med Storbritannien förut och inte kan, när Storbritannien inte är med? Vad händer då? Vilka ska vi luta oss mot? Så att, och det är alltid där pekar en riktning på, ska vi vara med till fullo EU framöver eller ska vi bara vara med till hälften? Och om jag förstår det rätt så kan det gå rätt fort också. Jag tänkte vi ska ta upp de som ska hantera de här frågorna. Ann Linde, Europaminister, och Annie Lööf, ledare för Centerpartiet och tidigare näringsminister. Jag tänker så här att innan vi, det finns ju som Henrik beskrev, så finns det ju massor av små frågor i EU. Men jag tror att det som, och de där kan komma och gå och kan vara svåra att förutse. Men det finns ju också stora EU-frågor. Och därför så bad jag innan ni kom hit att ni mycket kort säga hur skulle ni vilja, hur ni vill att framtidens EU ska se ut och hur det skiljer sig från det EU vi har idag, så att vi vet, vi som sitter här, vart ni vill att EU ska gå, vart ni är på väg, och sen kan vi gå ner i en del detaljer om budget och så. Ska du börja, Annine? Ja, det jag tycker är viktigast är att EU koncentrerar sig just på det som löser människors vardagsproblem och inte håller på med så stora förändringar när det gäller institutionerna och allt möjligt. Och vardagsproblemen, det kan vara det, att få jobb, att tillväxten fungerar, att man tar bort hinder. Det kan vara sådana frågor som vi nu har fått upp på den sociala pelaren, att vi jobbar väldigt mycket mer med arbetsmarknadsfrågor än vad vi gör idag. Till exempel när det gäller utstationeringsdirektivet, det är ett svårt ord, men det handlar ju om att man ska få lika lön för lika arbete där man jobbar. Det är sånt som påverkar direkt vardagen för alla de som arbetar till exempel inom byggsektorn eller den typen av jobb där det är väldigt stor rörlighet. Jag tror också det är väldigt viktigt med konkreta frågor på det digitala området. En sak som direkt påverkar, jag tror alla svenskar, det var när EU nu äntligen lyckades förhandla så att roamingavgifterna försvinner. Där tjänar svenska mobilanvändare flera tusen varje sommar när de inte behöver betala roamingavgifter. Det kommer nya saker som handlar om att ta bort geoblockering så att man kan titta på tv var man än är, om man har Netflix och HBO. Alltså sådana extremt konkreta saker blandat då med de större som har att göra med tillväxt. Sen är det ju också frågor om säkerhet. Alltså vi måste försöka lösa migrations- och flyktingfrågorna. Där har vi kommit en bit på väg, men inte alls så långt som jag tycker man ska komma. Mm. Annie Lööf. Nej, men för det första så tycker jag att EU ska stå för hoppfullhet och inte hopplöshet. Och under de senaste 10 åren skulle jag vilja säga så har det ju varit ett antal olika omvärldsfaktorer och inomfaktorer i EU som har gjort att det hela tiden har varit krishantering, det har varit ekonomiska kriser, det har varit migranter som har kommit och där det har varit en
en delvis en handlingsförlamning från oss alla egentligen i hur vi ska hantera detta. Och framåt nu så tror jag att det är viktigt att man, att det politiska ledarskapet, oavsett vilken färg det är, visar på konkreta överenskommelse, alltså konkret politik, lite det som Ann faktiskt var inne på. Det vill säga att EU som är handlingskraftigt, som tar tag i de stora frågor som människor faktiskt förväntar sig att EU ska syssla med. Det vill säga de gränsöverskridande, och det handlar ju om miljö och klimat. Alltså har man varit i Paris och tagit fattat beslut om Parisavtalet, ja men då krävs det att EU nu går före och tar ett antal beslut, både i kommande långtidsbudget men också lagstiftningsmässigt, där EU kan gå före. Det handlar om konkurrenskraft och handel, och fortsätta den vägen och sluta ett antal fler handelsavtal om möjligt. Det handlar om migration, och där vet vi inom EU att vi drar åt olika håll, men det är orimligt att Tyskland och Sverige ska bära allt på sina axlar tillsammans med medelhavsländerna. Vi behöver komma framåt och hitta en väg som inte bara kan hantera kortsiktiga utmaningar utan också det långsiktiga. Och sen säkerhet och gränsöverskridande brottslighet är givetvis också en sån fråga. Det är... Och jag tror att i den här, när vi är på europeiska konferenser, när vi sitter liksom i de här stora konferenshallarna och diskuterar, så är det ju också den övergripande frågan ofta handlar ju om den framväxande protektionismen och populismen och EU-skepticismen. Och det är ju glädjande det som Henrik tar upp inledningsvis, att svenskar och Sverige faktiskt är positivt inställda nu. De vill att EU ska ta tag i saker. Och att vi då från... alltså det politiska ledarskapet faktiskt gå in och berätta var vi vill lägga fokus. Jag tog ett antal områden där. Men sen är det så att både att vi ska lyfta EU och förklara mervärdet av EU, men också visa på vad EU inte ska göra, tror jag kan stilla den här skepticismen som finns, och att EU ska fokusera på rätt saker. En sådan del som jag tror kan vara viktig framåt är att värna den fria rörligheten. Så de fyra friheterna, den inre marknaden, att utveckla den med det digitala till exempel, men också den rörligheten av människor, av varor, och det som är grundmurat i EU. Det är utmanat idag. Sverige har en gräns mellan Danmark och Sverige till exempel, där det är viktigt att vi också står upp för de principer som är grunden för EU-samarbetet. Jag stannar där så länge. Tack. Henrik nämnde att det kan gå ganska fort nu. Frankrike och Tyskland, vi har nya regeringar, eller kanske snart har en ny tysk regering, och Storbritannien har lämnat, och många då ser att det finns ett läge för att fördjupa samarbetet, i varje fall för en del länder. Vad skulle det betyda för Sverige? Och vad finns det delar av samarbetet som Sverige måste vara med i? Och finns det sånt som vi kan ställa oss utanför? Ja. För det första så tror jag att det är oerhört viktigt att vi har riktigt nära och bra relationer med till exempel Tyskland och Frankrike. Idag så åker jag till Paris, ska ha ett långt bilateralt möte med min franska EU-ministerkollega för att diskutera var samarbetar vi. Finns det frågor som vi kan driva tillsammans? Finns det några frågor där vi inte liksom har samma? På torsdag så kommer min tyska EU-ministerkollega hit till Stockholm. Vi ska prata på Handelshögskolan och också diskutera samma saker där. Vad innebär nu en eventuellt ny tysk regering för EU-samarbetet? Så jag tror att det är oerhört viktigt när man i regeringsställning ser till att ha väldigt nära relationer med de här. Att man inte sätter sig på åhörarläktaren, utan man är med och driver. Sen kan det vara så att det finns områden där vi inte har precis samma ingångar, eller där vi inte delar liksom synen på det. När det gäller om man ska ha en inre kärna eller sådär, så säger jag att Sverige är med i EUs kärna, men vi är inte med i alla samarbeten. Och vi vill ju att EU utvecklas så att alla medlemmar, alla de 27 som kommer att vara kvar, är med och har sin möjlighet att säga vad vi tycker och hur vi vill ha det. Så att till exempel eurosamarbetet inte blir bara en stängd klubb där man fattar beslut som rör hela EU. Till exempel den inre marknaden. För där håller jag med Annie om att just det som har att göra med rörligheten och det som har att göra med de fyra friheterna och den inre marknaden, det är oerhört viktigt. Och det får ju inte bli så att de frågorna behandlas bara av euroländerna. Det går ju inte.
även om vi har bestämt att vi inte vill ha euro i Sverige. Och därför gäller det för oss då liksom att hela tiden ligga på, så att sådana beslut som rör oss allihopa, där ska Sverige vara med och besluta. Men det kräver ju ett jobb. Det är ju inte så att vi får något utan att vara väldigt, väldigt aktivt med. Ja, för det första så tycker jag det är ju helt grundläggande att ha väldigt bra kontakter med Tyskland och Frankrike. Det kommer vara en väldigt viktig axel under det kommande decenniet, tror jag, i hur EU kommer att utvecklas. Det är också viktigt att fortsätta de goda kontakter vi har med Storbritannien nu när de lämnar, för att både Storbritannien men också Tyskland, Frankrike och hela EU egentligen är ju helt avgörande för Sveriges konkurrenskraft, för vår handel och därmed också för vårt välstånd. Så att det är otroligt viktigt. Det som vi tittar på nu när vi inte sitter i regering utan i opposition, det är ju att också bilda en, alltså skapa bättre kontakt i den nordiska dimensionen. I ljuset av att Storbritannien nu har lämnat, så är det viktigt att hitta vilka är våra vänner på de här områdena, vilka är där vi kan bilda allianser. Och förutom att ha väldigt goda kontakter, som man säger, med Tyskland och Frankrike, som är helt avgörande, så tror jag att vi behöver bli än bättre, både i våra respektive partigrupper i parlamentet, men också som regering eller som parti i Sverige, att knyta bra kontakter med våra nordiska kollegor i detta, där vi har en hyfsad samsyn kring ändå hur EU ska utvecklas framåt. Så att där tror jag att vi behöver jobba än mer framåt för att kunna få just detta, och även med Holland till exempel, som ligger oss ganska nära. För att framåt nu när man kan se med Emmanuel Macron, men också det som blev den tyska uppgörelsen här för ett antal dagar sedan, då ligger ju sådana frågor som jag måste säga jag är extremt tveksam till, och som jag tror ni också är där, de här minimilöner och annat som kommer upp. Och det är ju en tidsfråga, skulle jag vilja säga. Jag förstår anslaget och ambitionen med det här sociala Europa. Jag kan skriva under på ganska mycket av den här kontexten, men nu kommer ju också lagstiftningsakter och krav på förmodligen att man ska föra upp det på EU-nivå. Och då tror jag att det är otroligt viktigt att vi verkligen försvarar det som har varit och är väldigt framgång för Sverige, nämligen att behålla lagstiftningsakterna nationellt och att vi inte går in på vad gäller socialpolitik eller arbetsmarknadspolitik på den europeiska nivån. Det för oss över egentligen på nästa fråga. Den arbetsmarknadspolitiken och den sociala pelaren. Dels, vad kommer den kort, alltså vad kommer den sociala pelaren få för effekt? Vad betyder den rent praktiskt? Och sen en fråga till Böge, vilken roll ska EU ha då på arbetsmarknadsområdet? Vad ska EU göra och inte göra? För det första så det har blivit en lite konstig diskussion i Sverige. Det är ungefär som att EU aldrig har haft direktiv och förordningar när det gäller arbetsmarknadsfrågor och sociala frågor. Det har EU haft sedan EU bildades. Det finns flera regler som gäller, till exempel säkerhet på arbetsplatser, när det gäller dygnsvila, när det gäller sådana saker som är EU-direktiv och förordningar. Så det är inget nytt på något sätt. Däremot så tycker vi att man ska inte ändra kompetensen som det är nu, utan det är ganska bra nu. Men de sociala och arbetsmarknadsfrågorna har verkligen kommit sjunkit undan när det gäller politisk prioritet. Därför att man har haft så många kriser att hantera. Och det är ju inte för nu, 10 år efter finanskrisen, som i stort sett alla EU-länder har fått ökad tillväxt. Det har tagit 10 år av liksom konstant krishantering. Och sen har det varit andra kriser, terrorism och allt möjligt sånt där också. Men om man ser på ekonomin. Därför så tyckte ju vi att nu måste vi ta initiativ för att få upp de här frågorna, så det inte bara blir EU lika med marknad, utan också EU lika med människor. Och därför så hade ju Stefan Löfven och Juncker inbjudit till det här sociala toppmötet i Göteborg, där vi tänkte det kommer väl en handfull statsministrar, men det visade sig att alla i stort sett utom tre kom, och arbetsmarknadens parter var med, LO, TCO och arbetsgivarna och så vidare. Och där har man ju då fått upp de här sociala frågorna nu rejält på dagordningen. Vi tycker ju att man ska följa upp det i det som kallas på EU-språk den europeiska terminen. Det vill säga att man ska följa upp sociala och arbetsmarknadsfrågor i länderna, så som man nu följer upp hur ekonomin går i de olika länderna. Så värdet, som man säger, av den sociala pelaren, det blir att de tankarna som finns där ska genomsyra hur man ser på länders politik, hur man ser på länders ekonomiska politik, snarare än att det leder till nya rättsakter. Precis.
Nej, men då vore det så vore det ju jättebra. Det finns ju, jag satt ju konkurrenskraftsrådet i många år som närings- och industriminister, och där, och på den ekonomiska agendan så har man ju utvärdering och uppföljning kontinuerligt. Och där fick ju Sverige ofta bromsa när man ville gå fram med rättsakter även på det här området. Det var ju förslag om, nu kommer det återigen med det här med en europeisk bolagsskattebas till exempel och sådant. Och det kommer ju förmodligen komma även på det här området, och där är det ju viktigt att Sverige, och det är ju tråkigt att få bromsa, men det, är ju, det vore ju önskvärt om vi då kan behålla den nationella beslutande makten i detta, när vi ser att Tyskland och Frankrike nu faktiskt drar åt ett lite annat håll på vad EU ska göra och inte ska göra mot hur den traditionellt svenska synen är på detta. Men förutom den delen så tror jag att det ligger väldigt mycket i det som Henrik lyfter fram nu, för vi står i ett vägval lite, och vi har ju väntat på att det tyska överenskommelsen ska vara färdig, så att Emmanuel Macron och hans liksom vision kan blomma ut, har det ju varit lite efter att han valde. Så nu är ju under våren här, tror jag, att det kan hända ganska mycket, och vi behöver ju förbereda oss nu på vad tycker Sverige om en finansminister i EU? Vad tycker Sverige om en mer gemensam finansiellt arbete? Alltså det här behöver vi ju grunda inom partierna, mellan riksdag och regering, så att Sverige har en tydlig ståndpunkt när det kommer. Jag skulle precis fråga, vad tycker Centerpartiet om en gemensam finansminister? Nej, vi tycker ju inte att det är en bra idé. Vi har ju, jag ska säga att vi har ju ganska, mitt parti har ju ganska mycket samtal med En Marche till exempel, eftersom de också har ett antal gemensamma beröringspunkter med ALDE, som är vårt europeiska parti. Och det finns ju ett antal liberala krafter i Europa som drar åt lite olika håll. Alltså de nordiska liberala partierna, med Venstre till exempel i Danmark, Radikale Venstre, Centerpartiet i Finland till exempel, värnar ju det som har varit traditionellt svenskt. Alltså, det vill säga, Finland är ju med i eurozonen, men man har ser ett väldigt stort värde av också nationellt beslutsfattande. Men där man också ser att Frankrike, men även Ciudadanos i Spanien, drar åt lite mer det här överstatliga hållet. Där Centerpartiet har sagt att det, vi har ju fått både kritik och ris och ros för smalare med vassare, men vi menar ju allvar med det. Vi tycker att EU ska fokusera på de frågor som är gränsöverskridande, där vi verkligen kan visa handlingskraft och visa människor i deras vardag vad EU betyder, och sedan lägga mindre fokus på det som faktiskt kan underblåsa den här populistiska negativa inställningen till EU. För vi som gillar EU, vi måste kunna försvara den, och vi måste kunna förklara varför vi har EU och mervärdet med detta. Och då är det viktigt att man gör rätt saker. Ja, vi får göra rätt saker. Budgeten, långtidsbudgeten 2019-2024 ska antas. Vad är Sveriges prioriteringar? Vi har redan hört det här, vi ska vara snålast. Men de här då, de pengarna, de ören som blir kvar, vad ska de läggas på? Och vad ska EU välja bort? Vi har ju varit väldigt tydliga, som ett av de länder som har varit väldigt tydliga direkt i början nu av debatten om den nya långtidsbudgeten. Och det viktigaste där är att vi tycker att man ska göra omprioriteringar i budgeten. Det läggs alldeles för mycket på jordbruksstöd och det läggs alldeles för mycket på regionalstöd. Där vill vi kraftigt minska EUs budget. Vi vill istället ha mer fokus på sånt som ger tillväxt och jobb, till exempel forskningsprogrammen, utväxlingsprogrammen, ungdomsutbyte, de delarna. Som det är idag, så om man läser så att säga, i dokument vad EU ska göra, så är det så här mycket framtidsinriktat och så här lite budgetpengar. Mm. Alltså det stämmer inte. Pengar, men ni vill ha mindre budgetpengar? Det man ska göra och det man ska betala för det stämmer inte. Och då måste man antingen öka pengarna, som till exempel nu Tyskland säger man vill göra, eller omprioritera. Vi väljer omprioritera. Men naturligtvis är det så att vi kan inte bara i den svenska diskussionen säga att vi är nettobidragsgivare, det kostar så och så mycket. Därför så tycker jag det är oerhört viktigt att aldrig prata budget utan att också prata hur mycket den inre marknaden ger till Sverige. Och faktum är att svensk export, som gör att 1,4 miljoner människor har ett jobb att gå till, där går 70% till den inre marknaden, alltså EUs inre marknad. Så vi tjänar otroligt mycket på det. Så vi får inte stirra oss blinda på att vi är nettobidragsgivare.
Annie, vad ska EU prioritera? Och det också delar du synen att Sverige ska vara snålast? Nej, men vi ska vara ekonomiska, säger jag som smålänning då, för att inte använda det ordet. Nej, men det är ju en diskussion som har blivit när Storbritannien nu lämnar. Är det så att Storbritanniens medlemsavgift ska spridas ut på oss åt andra, eller ska vi se till att strama åt budgeten och göra rätt saker? Och där tycker jag väl att vi inte ska fördela Storbritanniens medlemsavgift på alla andra, utan då får vi ju liksom rätta kostymen efter de antal medlemsländer som finns. Så det tycker jag är ganska rimligt. Men tittar man då på innehållet, så är det ju som jag sa innan, jag tror att man behöver titta på vilka klimat- och miljö insatser man behöver göra, och där kan man ju faktiskt titta på vad social- och regionalfonden gör, landsbygdsfonden, fiskerifonden och de som finns. Vi har ju från svensk sida, oavsett regeringsfärg, hela tiden sagt att till exempel regional- och landsbygdsstöden ska ju vara med miljönytta. Man ska styra om stöden så att till exempel till bönder här så går det ju till de miljöinsatser man gör, till exempel att ha en mer modern och modern och miljömässig approach på just de stöden. Sen tror jag att vi behöver se till att också vidga arbetet kring hälsa, och då tänker jag på antibiotikaresistens, antibiotikaanvändningen. Jag hoppas att den inte kommer som en stor enhet i budgeten, men som en viktig del i detta, och som där Sverige verkligen med kunskap kan driva på. Jag tror att migrationen kommer få behöva vara en viktig del också framåt, förutom då den givna storheten med konkurrenskraft, inre marknad, forskning, utbildningsutbyte. Men det som vi ser nu i den svenska kontexten, det är ju att vi har, om man då ska översätta det till svensk valrörelse, för så var det ju även när jag var minister och med ansvarig för de här stöden. Där ville ju Sverigedemokraterna till exempel att lämna EU, men man talade väldigt tyst om att det innebar då att vi drog undan mattan för de stöd som faktiskt går till lands- och glesbygd, och vad det skulle betyda för jobb, tillväxt, för infrastruktur till exempel. Så det är också viktigt att komma ihåg vad dessa regionalstöd faktiskt går till, för i mångt och mycket är det inte bidrag i den här ineffektiva klassen, utan till stora delar handlar det ju om att få attraktivitet och tillväxt på orter där ibland staten, ska jag säga, har dragit ifrån sin hand. Jag tänkte att jag ska få en sista fråga innan jag lämnar tillbaka till Henrik, och det handlar om, och kanske ganska kort om den. Vi har en situation nu som gäller Polen, men kanske på sikt även andra EU-länder, där det uppkommer en diskussion vilken roll EU-samarbetet ska ha för att värna demokratiska institutioner i medlemsländerna. Vad säger ni om det? Jag skulle vilja säga att den här frågan är så oerhört viktig för EU, och jag är lite orolig för hur det ska gå. För här handlar det om att det nu flera års tid så har EU-kommissionen haft en diskussion med Polen om att man inte följer rättsstatens principer. Flera av er kanske såg på nyheterna igår. Det har kommit upp mer och mer i svensk media vad det handlar om. Där man tvångspensionerar domare och där man politiserar hela rättsväsendet. Och det kan inte EU bara sitta och titta på. Så det som har hänt nu, det är alltså att EU-kommissionen har gett flera rekommendationer till Polen så att man ska liksom ta bort de här reglerna som politiserar rättsväsendet. Och om man inte gör det, så har kommissionen föreslagit att man ska sätta igång med ett förfarande som på EU-språk kallas för artikel 7. Och det handlar om att man först från ministerrådets sida ger en stark politisk rekommendation. Det ska upp nu om ungefär 2 månader på rådet. Men det som kan hända, det är att 6 länder lägger in sitt veto mot detta, så att säga. Det är 6 länder som behövs. Och det vet vi inte nu om vi kommer att klara att, så att säga, ge den här skarpa markeringen till Polen i detta läge. När det gäller Ungern så har kommissionen redan inlett 3 stycken det som man kallar för överträdelseärende. Det vill säga, det handlar om till exempel att den akademiska friheten är hotad, hur NGO, frivilligorganisationer, ska jobba och så vidare. Sverige och till exempel Italien och flera andra länder är pådrivande i de här frågorna. För det handlar om EUs själ och hjärta, och det måste få konsekvenser. Men som sagt, vi vet inte hur det kommer att gå framöver. Annie, ska man gå så långt som att ta
ta bort Polens rösträtt? Alltså det är ju lite av en sanningens ögonblick för EU nu. Om man ska visa sig handlingskraftig så måste man dels kunna visa handlingskraft i stora, viktiga framtidsfrågor och leverera det. Men man måste också för EUs trovärdighet se till att de länder som så uppenbart kränker rättsstatens principer, demokrati, mediefrihet, pressfrihet måste ju också få kännbara konsekvenser. För annars så undergräver man ju legitimiteten om varför vi faktiskt har ett Europasamarbete. Och där tycker jag regeringen har agerat bra på det sättet. Jag skulle också vilja lyfta den andra delen som jag inte kom in på riktigt där i mitten av vårt samtal, nämligen det här med flexibilitet i ett vad EU, vad Sverige ska vara med i och inte. För det är inte en helt enkel fråga. Jag tror att man behöver lyfta blicken lite där, för att å ena sidan så är ju Sverige då inte med i euron. Vi har inte euron som valuta, men vi är fullt ut med i Schengensamarbetet till exempel. Och nu, och den här diskussionen om EUs kärna och inte kärna och vilken hastighet EU ska gå och så där, har ju kommit också efter att Storbritannien lämnade. Och det kan ju inte vara så att alternativet om man inte vill vara med i ett fördjupat samarbete är att man måste lämna EU. Och av den anledningen så tycker jag det är klokt att ha liksom det här resonerande tonläget att vi man ska inte kunna gå ur ingångna avtal och fördrag. Man måste ställa upp på de fyra friheterna och den fria rörligheten. Men det måste vara liksom medlemslandets val i vilka fördjupade samarbeten man ska gå in i. Så att vi inte får en ordning i EU nu att det blir antingen när man är med på hela paketet eller så ska man lämna. För då kommer det att slå back ut, tror jag. Och därför behöver man ta den här liksom den flexibla ordningen framåt för att helt enkelt få ett samarbete som går åt rätt håll, men kanske inte går i den hastighet som alla vi kanske önskar alla gånger. Nu funderar jag på att ställa en fråga om EU à la carte, men jag ska inte göra det. Och på det med det. Man kan liksom plocka ihop sitt eget EU och kanske inte vill vara med i vissa delar. Och med andra. Nej, men så här, man kan ju skämta om EU à la carte, men alternativet kanske är att EU faktiskt faller sönder. Vilket jag inte vill se. Utan Sverige är ju med fullt ut, som jag sa, i Schengen. Vi vill gärna se ett fördjupat samarbete på försvar och säkerhet. Vi är aktiva nu i liksom diskussionen kring framtidens EU. Men vi kanske inte är de som hoppar på euron om 2 år. Och om alternativet då är, om man inte hoppar på euron, att faktiskt lämna. Det är ju väldigt, väldigt dåligt. Och då köper jag hellre à la carte-menyn än att få liksom buffén där allt ska med samtidigt. Utan vi måste ha en respekt för att olika länder har olika ingångar. Och det är inte det mest optimala, det vet jag. Men det är ändå det som är viktigt nu framåt. Vi behöver EU-samarbete till väldigt mycket nu. Henrik, får du svara på dina... Jag tycker att det är rätt tydligt. Den stora problemet för svenska politiker är överstatligheten. Sverige, svenska politiker vill gärna vara med om det är överstatlighet som drabbar något annat land, typ Östpolen. Men man vill inte vara med om det man får problem på hemmaplan och förklara det här. Att svenska riksdagen, svenska partierna kanske får mindre att säga till dem, men vi får mer att säga till dem genom att vi är med i Bryssel. Det har man jättesvårt för. Och det här kommer att komma nu som ett brev på posten med om Macron och Merkel går igång. Vi kan ju se den sociala pelaren där man får en diskussion i Sverige, ska vi anta en social pelare? Och så säger flera av de borgerliga partierna, nej, inte ens det ska vi ska inte ens ställa upp mål. Och det här har man ju provat förut. Den mellanstatliga modellen under Göran Perssons tid, Lissabonprocessen kallades den då. Och efter 10 år skulle man bli världens mest konkurrenskraftiga, det skulle vara fantastisk utveckling socialt. TCO utvärderade det där, anlitade en professor som hette Johnny Magnusson, vad heter han? Professorn i alla fall, Lars Magnusson hette han. Som sa att det här var ett totalt fiasko. Utvecklingen har till och med gått bakåt. Den här mellanstatliga modellen fungerar inte. Och det är det som Macron och Merkel, Martin Schulz och Anna och står för. Vi måste ha mer överstatlighet. Vi kan inte ha ett race to the bottom när det gäller bolagsskatterna. Vi kan inte ha ett race to the bottom att man spelar ut bilarbetare i Slovakien mot tyska bilarbetare. För då blir det, kommer det bara bli försämringar. Att de ökade klyftorna. Finns till och med på Davos-toppmöten i Financial Times, då måste man även våga diskutera dem och ta i dem på EU-nivå. Det är ju det är därför det kommer bli ett jätteproblem för svenska partier hur man ska hantera det här. Då blir det här flexibla. Antingen så kommer Sverige att dras in och då kommer väljarna att säga, varför talar ni inte om det här i valrörelsen? Att ni nu plötsligt är för minimibolagsskatter, att ni är för minimilöner i alla länder.
Varför talar inte om det? Eller så ska Sverige ställa sig utanför det här. Och då kommer det, kan det gå ganska fort. Det blir inte bara... Euroländerna står idag för 85% av EUs ekonomi. Som kommer att vara väldigt dominerande i det som händer i EU. Och det här kommer bli en stor svår fråga att vilken regering man får. Har svenska politiker tillräckligt bra svar på de här frågorna, alltså de viktiga framtidsfrågorna för EU? Eller kan vi hamna i ett läge där vi på grund av, du säger, den här försiktigheten gentemot den interna opinionen i Sverige inte vågar lyfta upp EU-frågor och därför hamnar i ett läge där vi får svårare att hävda oss på EU-nivå? Magdalena Andersson, statssekreterare Carolina Ekholm, sa en gång: Sverige har en schizofren hållning till EUs utveckling. Och det tror jag är rätt sant. Va? Man tycker att det är nog bra om euroländerna fördjupar sitt samarbete så vi inte får en ny finanskris. Men samtidigt så riskerar ju då Sverige att hamna längre upp på läktaren för att de här fördjupar sig. Och hur ska vi hantera det? Magdalena Andersson pratar ju nu om att det får inte gå för fort, de får inte bli för solidariska mellan euroländerna, för då blir de lata nere i Sydeuropa, utan vi måste hålla emot det. Och då liksom är man inne, tycker man inte det är bra med solidaritet mellan euroländerna så att vi undviker att finanshajarna inte litar på euron längre? Och det här är jättesvåra frågor vad Sverige ska med. Gunnar Lund tycker då, den gamle ministern, att Sverige ska backa upp Macron och ställa upp och förstärka EU-samarbetet. På det sättet bekämpar vi högerpopulismen, kan minska klyftorna i världen och minska möjligheterna för partier som Marine Le Pen och växa. Men det är, då måste man också ta tag i den diskussionen med svenska väljare. Jag tänkte, ni ska få svara på det här, men jag tänkte att jag ska ta några publikfrågor. De ska vara korta och de ska vara frågor. Två stycken. Så, ja, här har vi professionella frågeställare. Mm. Berätta gärna vem ni är. Och så här. Ja, jag heter Erik. Jag är statsvetare och företagsekonom från Vänsterpartiet. Och jag har en ganska enkel fråga egentligen. Vi hade i eurokrisen ett ganska ingående problem. Vi hade en valutaområde som inte fungerade. Och nästan all forskning säger att lösningen på detta problemet är att vi måste ha ett mer ingående budgetsamarbete. Någonting liknande i USA, riktiga överföringar och liknande. Om vi nu lutar åt alla kartemodellen som Annie Lööf pratar om, hur ska vi lösa det här i framtiden? För antingen måste vi ha mer EU-samarbete eller så måste vi ha mycket mindre. Hur löser man eurozonen utan Macrons lösning till exempel med mer ingående? Hur löser man eurozonen utan Macron? Och sen har vi... Ska vi se. Du springer runt här, Carola. Jag tror du får springa här framför. Jag ser en fråga till som vi kan ta också här. Hej, jag heter Herman Meltzer, är tidigare EU-reporter på Sveriges Radio. Jag ska försöka ställa en konkret fråga som jag kanske kan få ett konkret svar på. När det gäller det här med regionalpolitiken då, så sa Ann Linde någonting om nedskärning. Annie Lööf sa någonting om omstyrning. Om man nu tittar på EUs budgetkommissionär Günther Oettinger, så har han varit ute och redan börjat förhandlingarna. Han höll ett stort tal den 8 januari och där säger han väldigt tydligt att regionalpolitiken vill jag skära ner mellan 5-10%. Så frågan till er i valrörelsen är helt enkelt så här: är ni beredda att skära ner det svenska stödet med x miljoner kronor, och skulle ni då vilja ersätta det på något annat sätt, eller hur tänker ni där? Det tycker jag är en enkel fråga som skulle kunna funka som valfråga. Då tar vi sista här bakom. Där. Kristina Fors, Näringslivets regelnämnd. Min fråga gäller snarare, alltså vi har ju sett att vi kommer att stå inför ett antal svåra frågeställningar, och det sätter ju också i fokus hur slår det här för Sverige, eller hur kommer det att påverka Sverige? Och i vårt arbete har vi sett att det finns liksom utrymme för förbättringar när det gäller liksom det svenska arbetet med EU-lagstiftning. Hur kan man växla upp det? Alltså, det är min fråga. Hur ser ni på det? Mm. Vi tar de tre frågorna. Mm. Vem vill börja? Jag kan ta dem bakifrån. Därför att just den frågan, det är ju en sån där fråga som vi inte är med i överstatlighet. Men det är vi ju. Alltså hela inre marknaden är ju en hel överstatlighet. Och det är det som är det största EU-samarbetet. Så att det blir liksom helt knasigt att säga att vi inte är med i något överstatligt. Det är vissa delar då som vi inte är med på. Men liksom bulken av hela EU-samarbetet, den överstatliga biten med regelsamarbeten, med standardiseringar och så vidare. Där är EU med. Där är Sverige med.
fullt ut. Så att det blir fel att koncentrera sig på de här små delarna, tycker jag. Och där kommer din fråga som väldigt viktig. Vi kommer faktiskt nu att föreslå att en av de saker som vi ska liksom koncentrera oss på ännu mer, det är standarder och regler. Och det kommer komma mycket mer där, så jag ska inte säga för mycket för att avslöja för mycket. Men det är något av det absolut viktigaste för svensk näringsliv. Det är att vi har gemensamma standarder, att vi har gemensamma regler, och där finns det så väldigt mycket att göra. Och det gäller både varor, men det gäller också tjänster, och inte minst digitaliseringen. Och därför har jag dragit igång ett sånt här arbete med de 9 mest digitaliserade länderna. När det gäller Meltzers fråga om regionstöd och Öttinger, så skulle jag vilja säga att det är inte en sån fråga som att säga, kommer ni att göra si eller så, utan vi kommer att gå in nu i en förhandling. Och vi har sagt ja, vi vill dra ner regionstödet. Vi står för det. Ja, vi vill dra ner jordbruksstödet, och vi står för det. Men däremot har vi inte sagt att vi vill liksom dra ner det svenska stödet mer än vad vi drar ner andra, utan vi vill att det ska dras ner för alla, även för Sverige, men även för de andra länderna, så att vi rättar mun efter matsäck. Nu minskar det med 100 miljarder, 150 miljarder när Storbritannien lämnar. Då måste vi dra ner på någonting. Vi kan ju inte bara sitta där och säga, ja, vi vill inte att vi ska betala deras medlemsavgift, men ni får inte röra någonting. Det blir ju inte trovärdigt. Utan vi säger att alla måste dra ner när det gäller de här. När det gäller euron och samarbetet, så är det ju naturligtvis så att man behöver ett närmare samarbete. Bland annat håller vi nu på att utreda om Sverige ska gå med i bankunionen. Vi får se vad den utredningen kommer fram till. Men vi har ett intresse av ett närmare samarbete inom euroområdet för att det ska hänga ihop bättre. Vi är inte emot det. Däremot så har vi då valt själva att inte vara med i det samarbetet. Men det ligger i Sveriges intresse att euron funkar, att de länderna har ett ännu närmare samarbete, för det är bra för oss. Mm. Hörni? Nej, men mycket klokt att ha faktiskt sagt, ska jag säga. Om man börjar då med det som man slutade med, så tror jag också att det är viktigt att eurozonen fungerar och har verktyg och muskler. Jag tror också att det vore bra om Sverige går med i bankunionen. Det har ju varit en väldigt kontroversiell fråga, var det också när jag satt i regeringsställning, om hur Sverige skulle ställa sig. Men man kan väl se också det här behovet av att ha konkurrensmässiga och lika villkor även för våra banker. Och ha det stödet som faktiskt finns då man är med i bankunionen. Det tycker jag är en tungt vägande aspekt i detta. På Hermans fråga om de olika fonderna och dess omfattning, så tror jag att det är viktigt. Man kan säkert effektivisera även det som är här i Sverige. Det tror jag, för att det ska gå till rätt sak. Och det finns nog fortfarande saker man kan göra för att se över det. Men jag tror snarare att det handlar om att kolla på hur de här EU-stöden, oavsett om det är socialfond, regionalfond eller landsbygdsfonden, så att de går till saker som gynnar de långsiktiga målsättningarna om jobb och konkurrenskraft, om miljömässighet till exempel. För vi ska ju komma ihåg att vi ska ju inte göra våra svenska företag och svenska jobb en otjänst genom att vi så att säga tar på oss tagelskjortan och de andra länderna gör det inte. För att vi behöver ju ha konkurrensmässiga villkor jämfört med övriga EU-länder. Och därför så är det svårt att svara på den frågan, ska jag säga. Men det är klart att om det blir en europeisk neddragning, som han säger, det är klart att vi också får rätta mun efter matsäck. Men jag tror att man fortfarande kan göra väldigt mycket inom stödet. Det vill säga att få mer bang for the bucks. Och sen avslutningsvis på regelförenkling, så välkomnar jag om regeringen tar tag i det där. Men det som är viktigt nu, som vi har hållit på att prata om under många, många år, det är ju den digitala marknaden. Med all mer av digitala tjänster, med e-handel, men också med alltså vårt näringsliv i Sverige är ju oerhört, både internationaliserat men också digitaliserat. Och då är den digitala marknaden måste liksom få det här uppsvinget som vi alla har pratat om under så lång tid. Henrik? Man ska vara medveten om att om inte Finland hade varit
Den förra borgerliga regeringen slogs inte för att behålla glesbygdsstöd. De var beredda att halvera det som EU-kommissionen har sagt då. Utan det var Finland som slogs för att behålla glesbygdsstöd på grund av påtryckningar från intresseorganisationer så att det minskas väldigt lite. Och när man ska minska regionalstödet så kommer det att bli som rika länderna svårast att motivera för de ska få behålla. Jag förstår att det finns en diskussion i EU just när det gäller regionalstöd. Att ska, eller socialfonderna, de ska kunna gå till, ska man kunna så att säga, människor som kan finnas människor som har en utsatt situation men bor i en rikt land eller en rik region och huruvida de ska kunna omfattas av stöd eller inte. Ja, det är det här som man har gett. Det är liksom varit ett sätt att, så att Holland och Sverige har fått lite pengar i alla fall. Glesbygdsstöd var Börje Hörnlund som var väldigt stolt som ministern hade 94 när han kom ner till oss i pressrummet och berättade om han hade lyckats åstadkomma så man fick tillbaka lite pengar i alla fall. Ann Wibble försökte att Sverige skulle inte vara med i jordbrukspolitiken så man skulle slippa betala för den. Men nu är vi Sverige fått göra det istället. Ja, men nu är vi med. Men det är en kompensation för att vi är slags rabatt trots allt. Men om man kommer att skära ner så kommer de rika länderna att stryka på foten först. Att det behöver man nog alla partier redan i valrörelsen lova att glesbygdsstödet kommer vi att kompensera på nationell nivå. Men regionalpolitikerna, Carola Gunnarsson, de ser ju att det här är jättebra för de får 7 års planering och kan styra över pengarna själva istället för att några Stockholmspolitiker år för år ger dem lite pengar och så drar in dem för det var bara en tillfällig satsning. Där kan de styra över på ett helt annat sätt. Så att på det sättet så är EUs regionalpolitik är bra för regionerna medan det kan vara mindre bra för nationella politiker. Jag avslutar en fråga till dig när jag släpper upp Eva här för lite avrundning. Vad skulle det krävas för att EU-frågorna skulle kunna bli en fråga i den svenska valrörelsen? Vad skulle krävas? Är det att Macron och Merkel går ut kraftfullt här i början på sommaren och säger nu har vi en helt ny plan för EU? Är ni med oss eller mot oss? Ja, jag tror att om junitoppmötet levererade vad det är lovat, då är det en migrationsuppgörelse som kommer där. Och den kan innebära att det blir inga kvoter för det med det papper som ligger på bordet som estländerna lämnade över så är det helt frivilligt fortfarande om man ska ha omfördelning eller inte. Och det kommer inte att bli någon att permanenta uppehållstillstånd, det kommer inte att bli familjeåterförening, kommer inte att finnas med och då kommer båda de politiska blocken att splittras. Miljöpartiet och Socialdemokraterna kommer att visa att de förmodligen står för olika linjer då vad Sverige ska göra. Och Centern kommer att stå för något helt annat än Moderaterna. Då skjuter EU-toppmötet rakt in i den svenska valrörelsen. Man tvingas börja prata om vad Sverige ska göra då utifrån de beslut som har fattats. För jag tror inte att Stefan Löfven kan lägga in veto själv på det toppmötet. Då. Eva. Alltså, ni kan stå kvar här för vi måste ha lite... Vi ska börja avrunda. Och jag skulle vilja tacka så mycket för... Väldigt intressant spaning tycker jag att vi har fått idag. Många intressanta frågor både från Samuel och er som sitter här i publiken. Och spännande också svar från er båda. Intressanta perspektiv. Och jag är så glad över att vi har inlett med det här seminariet. Och ser fram emot att TESO också på olika sätt kan bidra till att lyfta fram EU-perspektivet och de viktiga EU-frågorna i den här valrörelsen som faktiskt har kommit igång och att det inte bara blir fokus på den nationella politiken. Vi har ju ett antal frågeområden som är väldigt viktiga för oss i TESO. Och om jag ändå ska nämna en fråga som är ett viktigt medskick till alla våra politiker och som kommer vara viktigt också för den nya regering som tillträder. Sen kanske Henrik skulle säga att det är redan för sent, Eva, därför att det här kommer redan i juni. Men så handlar det om också värdet utav den svenska partsmodellen, att stå upp för den. Men inte bara det, inte bara i den nationella kontexten, utan också värdet av att bidra till att bygga en stark partskapacitet i hela Europa. Vi har sett under ett antal år att fackföreningar och arbetsgivare på europeisk nivå inte riktigt har de muskler och den struktur som krävs. Och det är klart att när det inte funkar, då blir liksom svaret lagstiftning istället. Och här tror jag att vi kan göra väldigt mycket tillsammans i Europa. Och här har TESO föreslagit och driver det via Europafacket bland annat att
just satsa pengar ur EUs budget för att bygga den här partskapaciteten, för att kunna ha en mycket mer flexibel arbetsmarknad. Att det är så att säga svaret istället för den här lagstiftningen som vi ser kan vara ett stort hot också. Mot flexibilitet och mot konkurrenskraft och mot att vi kan stärka Europa. Vi har också föreslagit att EU kan bidra till att bygga upp trygghets- och omställningssystem i de länder där det saknas idag. Och det här är ju väldigt grundläggande om vi ska kunna möta både globaliseringen och digitaliseringen på ett bra sätt i Europa. Att också löntagarna, arbetstagarna får möjligheter att kunna ställa om, att kunna ha ett livslångt lärande. Så att vi också som europeisk ekonomi och kontinent kan vara konkurrenskraftig. Så det här är ett antal frågor som för oss är väldigt, väldigt viktiga. Det finns fler frågor. Jag kan också börja nämna kort att alla förbund i TCO, vi är ju 14 förbund, jobbar väldigt aktivt. Det är inte bara i Europafacket vi är aktiva, utan också i våra olika branschfederationer i yrkesfrågor. Så att det finns ett jättestort engagemang. Vi deltar i olika typer av samråd, både med EU-kommissionen och på den nationella arenan. Och vi gjorde ett EU-handslag med Ann här förra året var det. Och utifrån det så har vi också intensifierat vårt arbete med bland annat utbildningar för våra förtroendevalda. Vi har 96 000 förtroendevalda i TESO-förbunden. Nu når vi inte alla dem, men vi gör det vi kan för att också öka kunskaperna och få upp EU-frågorna på den interna agendan. Och kommer som sagt att fortsätta att göra det också på den externa. Så tack så jättemycket för att ni medverkade idag. Se fram emot fler samtal kring EU-frågor som också påverkar den nationella arenan. Och nu sist men inte minst så ska ni få se något fantastiskt vackert. Istället för blommor så ska vi då skänka en blombukett i form av cupcakes. Wow. Här och till Ann Linde. Kan inte du hålla upp den bara lite grann så man ser liksom. Men gud, vilka fina rosor. Wow. Och det här är då lite socialdemokratisk touch på denna blombukett. Till Annie Lööf, lite mer utav den centerpartistiska touchen då. Vita och lite larmgrönt och gröna. Är det tårt då? Det här är cupcakes så att man det kan ha ätbart ut. Ja. Fake alltså, vi kommer bli så populära. Och till Henrik. Ja, vad får du? Ja, precis. Det är ju frågan. Hoppas det är ett bort det jag får också. 50-50 här. Ja. Till Henrik, en partipolitiskt fristående, vad ska man säga, en blocköverskridande cupcake-tårta. En varm applåd till er. Tack ska ni ha. Vilken... Wow, vad stressigt.